Hej och välkomna till Help Me och vår tvådd. I tidigare avsnitt så pratade vi om den typ av problem som kan uppstå i samband med en separation, och då pratade vi om barnen. Idag tänkte jag att vi skulle prata om bostad och de problem som kan uppstå. Och vi har åter med oss Claes Ottosson från Independia Law som har stor erfarenhet av den typen av frågor. Och rätta mig om jag har fel, men jag föreställer mig att man gör stor skillnad på om det är barn inblandade eller inga barn inblandade. Och om det är barn inblandade, vad är det för problem som kan uppstå då? Det kan man, alltså, så är det. Barnen har nästan alltid företräde i svensk rätt. Man försöker se till barnets bästa helt enkelt. Och där barnet ska bo kvar så försöker man alltid tillgodose att också den förälder som ska ha hand om barnet kan överta bostaden. Men det krävs ju ekonomiska muskler för att ta över en bostad om det inte är en hyresrätt. Om det är en hyresrätt, är det självklart då att den som ska ta hand om barnet bor kvar där, eller hur? Ja, det måste ju vara så att det finns en ekonomisk förutsättning. Även hyresrätter kan ju ha ganska stor hyra per månad. Och då blir man kanske utsatt för en problematik där man måste byta lägenheten mot två. Eller vad nu kan ja, så kan det ju självklart vara. Om det är en bostad som man äger, bostadsrätt eller ett hus eller något liknande, hur tänker man då? Jo. Är man gifta så ska man ju göra en bodelning. Och i den bodelningen så tillskiftas någon eller ingen den gamla bostaden. Det kan ju vara så att ingen har råd att bo kvar, att vara den som ensam klarar en prövning hos ett kreditinstitut. Och en sån bodelning klarar man ofta av själva. Med lite hjälp av en jurist kanske. Men är det infekterat och kanske lite större värden på spel, så gör man bodelningen med en bodelningsförrättare som utses av tingsrätten. Okej. Jag kan föreställa mig att det här är problem som ofta uppstår, att en person, den ena utav parterna, inte kanske kan uppbära hela lånet som båda stod för tidigare. Och då står man kanske inför en risk att man måste sälja. Ja, det är rejält så. Jag tänker att om det problemet inte finns, kan ändå den andra personen vägra att gå med på en försäljning? Ja, är man gifta så gäller det ju snabbt att komma till en bodelning där hälften av bostaden till exempel skiftas ut på var och en, och man sedan kan gå vidare till en god man som utses av tingsrätten och försäljer fastigheten, eller att bodelningsförrättaren skiftar fastigheten på den ena eller andra maken. Är man, om man bara har varit sambo, så är det på ett lite annat sätt. Och då krävs det synnerliga skäl, varav barn är just ett sådant synnerligt skäl för att man ska kunna ta över den andra partens bostad. Jag tänker på, vi har ju tidigare pratat om de problem som kan uppstå med barnen vid en separation, och men också när vi pratade om testamente med särkullbarn och så vidare. Och här kan det ju finnas en risk att att en försäljning måste ske vid en separation kanske, eller tänker jag fel? Nej, det är ofta som man tvingas sälja vid en separation för att ingen som har råd att bo kvar ensam. Mm, jag förstår. Det bärs ju ofta av två inkomster. Mm, jag förstår. Och när det är barn inblandade så måste ju den som bor kvar med barnen fortfarande kunna klara ekonomin för den bostad som är. Mm. Så att bostad är ju en fråga som kan infektera och som präglar separationen ganska mycket. Ja. Och det kan vara till och med så här att den ena av parterna i en separation har umgänge med barn varannan vecka. Och då är det också ett skäl för att ha kvar bostaden. Om man då inte är riktigt överens, och då tänker jag så här, var ska man börja? Hur ska man ta hjälp? Mm. Vad ska man tänka på? Man kan naturligtvis prata med en jurist. Och en advokat. Men ibland barn inblandade så kan man också prata med familjerätten. Mm.
Just det. Och få hjälp. Och familjerätten är ju då en del av socialtjänsten inom kommunen. I den kommun man bor. Ja. Just det. Annars är man nog hänvisad till att försöka komma överens eller få tvisten sliten av bodelningsförrättare och senare av tingsrätt kanske. Just det, just det. Komplexa men viktiga frågor att tänka på. Stort tack Claes för att du gästade oss idag. Tack så mycket. Vi syns snart igen med ytterligare en viktig fråga inom juridiken. Tack för att ni följde oss.